vi hört den här förr eller? Den här micken funkar inte alls, jag får den. Nu hör ni mig. Ja, men det... Alltså den där sången har jag hört förr. Det är 12 år sedan. Då kom vi in i riksdagen. Jag tror vi fick 5,7% i slut. Just nu har vi 20,7. Jag måste säga så här att jag har redan tackat alla fantastiska valarbetare och allt det sånt, men jag måste göra det igen för att det är så här. Jag har åkt runt, jag ska inte säga att jag har åkt runt hela landet för det har jag inte, men jag har åkt runt i väldigt stora delar av landet. Och jag har mött ett parti som är så otroligt välorganiserat, så otroligt proffsigt jämfört med bara det året vi kom in i riksdagen. På de här 12 åren, det har hänt så otroligt mycket. Så fantastiskt mycket. Vi är på riktigt ett stort parti idag. Och jag är så stolt. Jag är så glad över vad vi har gjort tillsammans för att åstadkomma det här. Jag tittade på, jag ska inte ta ut någonting i förskott på något sätt någonstans, men jag tittade precis innan jag gick ner här så kollade jag på Sölvesborg. Där jag började en gång i tiden, 1998, kom in i kommunfullmäktige med 176 röster. 1,6%. På den tiden fanns det ingen spärr till kommunfullmäktige. Så vi kom in med ett mandat, jag satt där själv i 4 år. Nu tittade jag senast där. Av 7 av 11 valdistrikt räknade över 40% av rösterna. Det är sant. Det säger någonting. Det säger någonting om resan vi har gjort från det här uträknade lilla partiet som alla bara skrattade åt till att på riktigt nu utmana. Vi utmanar. Just nu är vi Sveriges näst största parti. Just nu. Och det ser ut att stanna där. Just nu ser det ut att det blir så också. Och det är så häftigt. Och det är inte bara det. Jag tänker inte säga någonting om det här blockkampen just nu. Mer än att just nu ser det riktigt jäkla roligt ut. Nu ser det ut som att det är maktskifte. Men det ändras hela tiden. Det kan ändras igen och det kan ändras på onsdag. Det vi vet är att vi kommer inte att veta i natt. Om det blir maktskifte eller inte så vet vi det först nästa vecka. Men det vi vet nu, det är att vi har gjort ett fantastiskt val. Vi har på riktigt utmanat. Nu är vi där. Och jag tänker så här, det finns, jag såg Johan Persson tidigare, han tackade sin familj och så tog han upp hela den familjen på scen och så. Det skulle jag också göra om min familj hade varit här. Men min familj är inte här. Men jag tänker, jag ser här till exempel, min andre vice, Julia Kronlid, snälla kom. Jag ser Henrik Winge, min viceordförande, kom. Jag vet att... Vilken stämning. Jag vet att min kampanjkamrat Jessica Stegrud är här någonstans. Jag ser inte dig. Kom Jessica, snälla. Där är hon. Kom. Jag vet att min partisekreterare Rickard Jomshoff är här någonstans. Snälla, kom.
Jag vet att Mattias Karlsson är här någonstans som har gjort en fantastisk landsbygdsturné. Kom, vi måste kramas. Det här är helt underbart. Oh, ja. Egentligen skulle jag vilja ta upp er allihop, men jag kan ju inte göra det, ni fattar det själva, för då får ni får inte plats här. Alltså det här gänget, alla tusentals människor runt om i landet som har kämpat för att vi ska nå det här valresultatet. Vilka förbannade hjältar, jag älskar er. Jag älskar det här partiet. Det vi vet nu är att om det blir maktskifte, då kommer vi ha en central position i det nya styre som tillträder. Vår ambition är att sitta med i regeringen. Vår ambition är, det vi ser som det absolut bästa för Sverige just nu, det är en majoritetsregering. En majoritetsregering efter ett antal mandatperioder nu med extremt svaga regeringar, så skulle vi kunna utgöra basen i en ny majoritetsregering för ett nytt styre i Sverige. Och dit ska vi. Så jag tänker så här, innan jag sticker härifrån så måste jag göra det här en gång till. Jag lovade att det går var sista gången, men jag måste göra det här igen. Okej. Okay. Sverigevänner, är vi redo för maktskifte? Ja! Okay.